Hej, nu ska vi åka till en camping och den heter Habo. Den ligger i Habo. Ja, den ligger i Habo, ja. Mm. Det har du rätt i. Och du är taggad? Mm, fast vi har inte börjat åka. Nej, men du var taggad hela morgonen. Har du varit taggad på att åka iväg till campingen? Mm. Och vi ses när vi är där. Hej, nu är vi framme. Ja, och nu ska vi åka och äta lite. Där är en stor fikabuffé. På Lustfyllt heter det. Och du först ska jag visa er något kort. Titta, en piratskepp. Wow. Coolt. Stort. Mm. Piratskepp. Här fanns det mer. Där vi ska käka. Mm. Nu ska vi gå och äta. Ja. Vet du, man får äta hur mycket fick man vill. Och först måste man äta mat. Jag tog lite paj och lite jag tog mat och så tog jag någonting, det ser som honung. Det är marmelad, var det ost? Ja. Sen lite potatissallad. Jag ska smaka osten. Ja, men det är god. Mm. Det här är inte makaroner, det här är någon kaka. Mm. Det här är också en kaka, och så bara till, men jag har ätit upp sitt. Mm. Jag tar massa fika. Och du valde att ta lite mer mat? Ja. Hej alla tittare! Nu ska jag leka i den där lekparken där borta. Mm. Kom för med mig! Nu ska jag hoppa ner här och jag är jätterädd, fast nu måste vi köra. Okej? Men vet du, först så testar vi här. Nej, vi testar här. Är det 90% eller 80%? Nej, men då, nu är det väl fusk? Ja, nu är det på fusk. Oj! Jag var rädd! Svalkar du med lite dricka, Elton? Du har lekt och lekt och lekt. Mm. Nu tar du upp våra bord. Chillar vi lite. Vänta, nu får ni titta på den där lilla parken där borta. Mm, jag har filmat där borta.
öppna porten. Har du det? Lura dig. Vi letar efter en katt som ska vara under och den är magnetisk. Mm. Så vad kan det vara? Ja, vi har letat överallt. Var det varmt? Va? Var det varmt? Ska vi grilla korv? Smarrigt. Mm. Är det gott med korv? Ja. Kommer inte blåsa bort någonting? Nu kommer solen. Ser man va? Det var bra. På en sten. Mm. Och vet du... Och när det är sol, då glittrar den. Mm. Ingen etta. Nej, får slunga till då. Här har vi det mysigt. Vi spelar lite Yatzy. Och så äter vi sen här. Och så äter vi lite nötter och lite ostbåga. Mm. Får jag en gång till? Ja, man ska göra tre gånger. En etta! Bra, spara den då. Här. Mm. Det står en gång till. Då är det bara 1, 2, 3, 4. 4 tärningar. Ugga, mugga, ugga. Ugga, mugga, ugga. Släpp! Hej! Nu ska vi spela Emil-spelet. Vill du se? Mm. Här är Emil. Hon är jättebusig. Mm. Och det här är massor med hörnor. Mm. Vet du, nu ska jag visa hur man gör. Man slår en tärning. Och när det blir två, då gör man så här. 1, 2. Då får du den hörnan. Och då får jag den. Men inte om det är något. Men ägg. I slutet så vänder man på dem. Och då är det ett ägg. Men om det inte är ett ägg, då är det helt gult. Mm, då får man inga poäng. Nej. Och här står det till och med Emil. Mm. På Lundaberg. Då kör vi då. Ja. Nu är spelet slut. Ska vi se vem som vinner. Inget ägg. Det var det jag sa. Ja. Gulet. Ska jag se nu då, om du får någon annan. Ägg. Ja. Jag har den här. Inget ägg. Ett ägg. Två ägg blir det för hjältan då. Ja. Ut och gå en kvällspromenad. Ja. Skönt. Nu är det läggdags. Nu ska vi läsa campingbuset. Sommarskuggan. Ja. Då läser vi nu då innan vi går och lägger oss. Jo. God natt.
godnatt alla där hemma. Hej, god morgon. Har du sovit gott? Ja. Och nu är det morgon. Ja. Idag ska vi åka hem. Ja. Tråkigt. Mm. Men det är ändå kul på helgerna. Mm. Då får man åka. Ja. Nu ska vi fixa lite frukost då. Mm. Ja, det är frukost. Äter frukost? Ja. Det verkar hyfsat väder idag. Men vi valde att sitta inne för det var skugga på den sidan med de möblerna. Mm. Men så sen ska vi ut i skogen lite. Mm. Och ta lite. Tack. Ja, det blir spännande. Hittar du något? Där, där! Oj. Där! En fågelbo! Hon var ju liten söt. Men... Och, kanske den är lunda. Oj, titta! Lupiner. Va? Lupiner. Delfiner. Lupiner. Lupiner. Nu ska vi leta efter en katt. Okay. Nu går jag in här. Letorna var gran, så tänkte det måste vara den här. Ja! Hittar du något? Ja! Ja, det var likadant som det var innan. Ja. Mm. Ah. Får vi skriva vårt namn där på då? Va? Får vi skriva vårt namn där på? Oj. Var det utsikt här? Ja. Wow. Undra vart det är där. Wow, vilken utsikt. Titta vilken fin pinne. Här måste väl vara. Var det katchen? Ja. Bra jobbat. Vi hittade det. Vad konstigt att det låg i ett hål. Ja, det var lite luring. Och titta, det fanns ett stopp där. Ser ni det här hemma? Ja. Då bara plopp. Och så får man lägga det så som det var ju. Ja. Perfekt. Duktig du är. Mm. Hej. Nu ska vi vidare till nästa catch. Ja. Vad är det för ledtråd? Det är någonting. Stubbe. Jag ser den! Wow! Du hittade den! Bra jobbat! Nu är det en pinne. Har du några tår? Nej. Hur gör man då? Nämen, coolt. Oj! Var är den då? Jag ser. Jag ser på andra sidan. Där. Där. Coolt. Vad kan det vara? Ser ni den eller där hemma? Nej. Ser ni den där? Så. Och där var något. Var det ut den då? Bra. Tja. Tja. Ser du någonting där? Kan den? Oj! Oj, vad såg man den? Jag bara satt den, visst en gång till. Och titta! Titta! Titta vad den kan göra. Den är magnetisk. En magnetisk. En pinne. Men... Och så gör jag en öppning här. Oj! Vad är det? Ska vi skriva på den då? Ja. Hej, nu ska vi lite mat. Och sen ska vi åka hem. Och jag köpte yoghurt och det är någonting. Yoghurt. Köttbullar och potatissallad.
Ha. Och lite vatten. Mm. Och vi ska åka hem sen då. Mm. Hej då. Hej då.